Ja, god morgon från Hultevalleby Golfklubb. Som ni kan se bakom mig här, då har vi alltså lite frost i natt. Så solen är på väg upp. Vi kommer alltså öppna banan så snart som vi kan. Men räkna med just nu cirka 45 minuters försening, så det är inte allt för långt. Hultas frostregler är så här att alla starttider förskjuts, så du förlorar inte din starttid. Det bara blir en liten förskjutning på tiden, cirka 40-45 minuter kan jag tänka mig, senare än den tiden som du hade från början. Ring in till reception 033 20 43 40 från klockan 8.00 för att få information om din nyuppdaterade starttid. Välkommen till Hultevalleby Golfklubb, simply the best.